What's it on? Katana stop. Kato internasta, joo internasta po blue. Joo, tobla. Joo. Sitten on... Joo, näistä po blue. Yes. Har internasta po blue nu. Joo, tar näistä po blue. Dispel boss. Bra, jag har nästa på blå. Sud på blå nu. Det som måste jag göra det, Björn. Jag kan inte göra det. Jag har slutat dem blå, men funkar inte det eller? Okay. Vi drar ner skölden på blå nu. Han kommer att göra... Jag tog lila på sig, så jag har inget. Okej. Ja, vi kan liksom inte göra någonting på han där bak heller. Nu, stoppa honom där, så. Trinket, jag kan stoppa den där. Jag kan stoppa nästa också på blå. Tunnad. Jag kan inte, jo det kan jag. Turen. Jag kan inte stoppa nästa. Blå. Blå, jag tar blå. Nej, det har jag, jo. Ja, jag tog. Ja, snyggt. Ja, jag bubblar. Blå är död, bra. Nu höll jag shiv så jävla länge. BGs. Ja. Yeah. Känns typ mer eller mindre som man kunde kisa skiten. Fan, ja. Ingenting som är runt om man jämför. Nej. One of the more ruthless moss one draws close. Be ready. Ingen bob. Ovation. Ja. Turtle, nice. To the victor goes the anima. Claim your power, Maw. Vi ska hit och hämta power först. Det där var onödigt. Becken är critic wounding. I och för sig det kan vara bra för här inne ändå. Absolut. Det är nog ingen jättedamage loss i alla fall. Jävla vana. Kommer spite nu. Vi skulle kunna skippa kedjebossen. Eller vad känner ni? Det är Fortified vecka. Vi kan skippa tjejen. Eller vill vi ha shielden som den ger? Nej, vi skiter i det då. Japp, yep, det är ju du som... Ja, hon gör ju inte så mycket melee alltså. Nej. Det är hennes magic damage som är jobbig liksom. Jag jämmer honom. Typ. Då var det ju jävligt onödigt att vi gick hit egentligen. Jag
Men vi kan fortsätta på, vi fortsätter på den här vingen då. Det är lika bra när vi ändå har det här. Ja, vi kör på. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. You won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change. Keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance. My last dance. I don't wanna let myself down, myself. Got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I want a way, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. No way. From the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person. I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones, that is so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall, it's toxic. Day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Reality. No way now. I'll give up everything. I'm taunting. If I can see my dreams, make things right. Cause I'll do anything to make.
Oh, akta, akta, akta! Oh my god. Men den där, den verkar inte kunna bli dragen nu. Jo, jag tror att den kan om ni går för nära. Jag tror vi... Alltså han stod på honom! Han stod på den. Blir nedkastad där liksom. Sjukt tråkigt det hade varit alltså. Ja, när du blir nedskickad nästa gång, spring bara alltså. Gör inte damage i närheten av det, utan spring bort lite först typ. Jag vet inte. Jag är rädd att den där kan bli pullad alltså. Okej, var beredda på att inte göra AOE på varandra nu då. Åh, det här är så fucking läskigt. Åh! Okej, okay, det verkar fine. Det verkar fine. Fan, vad det mosar assa. Oh, kill the banner, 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 banner. Ja, jag är på banner. Ja, jag med. Vi är tillbaka. Okej. Okay. Nu köttar vi. Watch your step. Ska vi höger upp? Jag är en idiot. Vadå? Jag glömde bannern. Nej, jag plöjde några stycken då i början. Ja då. Har du... Nej, okej. Okay. Håll på cap till nästa pulla. Ja. Tänk på Spiteful nu. Vi springer igenom. Är det Rogan här eller? Ja, oh. Jag kommer. Okay. Oh. Ja, men vad fan så blir jag träffad i. Så Jesus, jag springer i fatten. Jag är ändå, jag är ändå snabb. Men... Yes, back at it, kom igen. Vi är svarade förbi dem eller? Nej. Dra turtle och grejer så ni överlever bara. Allt ja, dra survivability nu. Oh, jag drar pot. Dunnar snart. Dunnar. Sling. Darkness. Akta Spitefuls. Det är bara... Fuck, den har inte på. Stanna där din jävel. Kan inte köra dubbel här va? Nej, det kan vi verkligen inte göra. Nej, lite tuff alltså. Har vi inte wiper på plattformarna så är det nog fine alltså. Ja, men jag tror också det. Vi har inte förlorat så över mycket tid. Personals här. Håller vi liv. Jag är fine alltså. Nice. Get ready. Kommer spite nu, men skiter den. Brutar den eller något. Jag har... Ja, Dion haft den första. Yes.
Jag hoppades att du skulle säga det, för jag var klar på Fury. Ja, det är bra. Jag tar den där. Kan Dion ta nästa? Och jag, jag holar inte på min interrupt, så jag behöver typ insta fury. Ja, jag fattar. Men egentligen, vissa interrupt kanske är mer värt att hålla på, men de här känns, det känns typ inte relevant ändå på de här interruptsen just. Nej. Han har tagit orben, nice. Vi går höger. Ja, det spelar. Kan du spela nästa, Alex? Jag kan stoppa diamant nästa kast. Ja, just det. Fuck this shit. Nice. Denna pull behöver vi dra cooldowns på. Ja. Hej, hur lands till den här pulen? Kvittar om det är Fortified eller Tradical. Ja, jag har med. Jag har högra mobbet. Just det. Soulbinder. Jag har Magus. Jag börjar med Silence dem. Är det. En Spiteful vid liv. Care nu. Jag är fine. Någon får stoppa Soulbinder nästa. Skall alltså, jag har inte. Han är nere. Ja. Akta nu, Spiteful. Gött. Akta Spite igen. Kommer du gå höger igen nu? Yes. Det är inte här vi ska ha. Nej, det är nästa. Nej, det är nästa vi ska ha på sidan där. Right. Jag håller kick på högra mobbet. Akta på marken nu. Sorry. Det är lugnt, det är bra. Dör han. Han dör nu, nice. Akta Emilie alldeles strax. Nu, akta Emilie nu. Jag kommer pulla de andra två nu också. Akta på marken nu. Bonespear. Någon. Jag har. Emily. Var kommer en till jävel? Nice. Ja, nästa pull är också AIDS. Yes. Ja. Jag kommer använda klok om jag får någon jävla dot eller skit på mig annars. Jag har triple silence i början. Jag kan dispella. Jag har skall hela tiden, okej? Okay? Jag har diamond. Titta. Bite. Nice. Spring upp. Hjälp mig. Spring upp till cirklar som en jävla headless chicken. Ja, det är fan inte mycket att göra här. Akta vindarna, akta! Det är lugnt, jag kommer spanna här uppe. Ligg kvar. Jävla Spite får stirra på mig. Jag såg att det var jättemycket som hände för dig där. Nej. Nej, vänta.
Vadå, instat på när man här? Jo, man ska göra det, men det är nog... Releasa, så vänta. Releasa. Max. Så kan du gå och trycka på portalen, du kommer hit direkt. Vi måste verkligen kötta sönder nästa vinge. Jo. Men vi kan klara det. Det är inte omöjligt. Nej då. Kör BL på den också, Ville. Mm. Efter handsamman. Ja, vi kan vänta lite, absolut. Nej, de kommer väl typ 8 sekunder in. Typ. Ja, står jag typ 2 gånger i samma mening. Typ. Kanske. Fan, tog du den? Ja. Så är det stället. Ivoria. Nej, så springer han iväg. Helvete. Jag stod ju i den. Watch your steps. Let your run out. Nice, nice, nice. Watch your steps. Men fuck off, vad vill du mig? Är du säk? I fucking hate you, bitch. Löper vi. Ska vi ta, är det dubbelpull här eller? Så länge vi håller våra interrupts, absolut. Det är där, det är det hänger på. Mm. Ja, och stunnar, vad heter det, den jävlen han gör sin devour. Mm. Absolut, vi kör. Har du elemental eller? 50 sekunder. Okej, okay, jag kör. Jag har interrupt på diamant, eller jag grön. Jag har lagt silence på dem nu. Bra, bra, bra. Vad bränner allt här alltså. Kicka någon, bra. Jag har nästa kick på diamond om det behövs. Jag har diamond hela tiden. Okej, okay, okej, okay, jag har tagit. Ni tar de andra. Yes. Jag bubblar, Ville, jag bubblar. I'm helt fine, helt fine, helt fine. Mm-hmm, mm-hmm. Någon som har stun eller? Ah, nice kick, Björn. Bra. Okay, bra. Spitefuls kommer nu. Wow. Jag har war. Ja. Jag hämtar nästa också då. Är vi redo? Yes. Yeah. Eller ja, jag säger ja, men är Ville redo? Ja, ja, det är man. Get. Silence har direkt nu. Jag har blå, okej. Okay. Ja, grön. Jag blir lite för sen då. Nice, nu ska vi ha minibossen bara, inte den stora.
Dålig timing har vi, men vi skiter i det. Move. Kom då, ni jävla. Åh, du ser det. Borde man inte kunna skippa han här egentligen? Kanske, men... Ja, till en annan gång i alla fall. Ja. Kör vi Shroud direkt efter sen. Akta Bron, Pille. Jag är ready, Shroudish. Gött. Jag har elementar. Jag har Blighted Spoo. Ja, men vänta med den. Det behöver inte vara på den här pullen. Tog den där. Nice, Volcanic, thank god. Volcanic what? Ja, Volcanic plummet. Flyttar upp dem. Ja, jag tänkte på att fixa den på. Jaha, nej. What wind is this? Vill vi ha den här och de små, eller vad vill ni göra? Eller ska vi ta de små och nästa i en dubbelpull? Ja, det blir bättre. Ja, det gör vi det. Då tar vi den här själv då, så kör vi dubbel efter. Ja, inte jättemycket CDs vill jag, bara så du vet. Jag drog tight precis. Bra. Alla Grievous debuffs. Ja, jag toppade dig. Jag har gott om tid alltså, ta det lugnt bara. Ja, vi har, denna vingen har vi gjort riktigt bra. Ja. Yeah. Nice. Är vi redo för nästa pull? Ja. Ja. Jag tar dem där borta också. Jag har inte kick just nu. Jo, nu har jag. Jag har kick. Inte. Nice att din elemental tar mycket damage. I like it. Behöver du dricka eller? I så fall springer vi in med Spitefuls. Kom. Lugnt. Jag rutar dem. Ja, bra. Alla inne. Kör vi inte... Nej, du kan inte bela här. Bra. Bara BL sista. Kom ihåg nu att när vi kommer upp sen så ska vi ha Bloodhornen först. Yes. Chop you up!
Oh my. Tack. Spara så mycket nästa du kan vilja tills nästa boss. Yeah. Jag använder mitt här. Bljät, vad fuck händer där? Jag tror jag stod framför bossen. Ja. Ah. Borde vart det. Kom ihåg att du har en flagga du kan hämta in i... Japp, yep, jag springer och hämtar honom direkt. Ja, eller så har vi tid för det då. Ja, om han, bara han springer. Ja. Vi pullar bland honom så länge då. Ja. Ja, bossen är alltså 2,5 minut max tror jag. Ja, alltså där har vi så länge vi inte fuckar upp nu. Ja. 110%. Ja, alla säger det. Ja, jag fick Bloodborne på mig direkt här när jag kom upp, så det var ju tur att vi tog han. Var beredd med sud. Yes, jag ser luften. Kommer han. Bra, skitbra. Spara på Link, Ville. Ja. Nästa sud när som helst. Bra. Bra, skitbra. Det är typ 2 eller 3 global cooldowns på den bara egentligen. Ja då. Nice, vi kör med spiten då. Är du redo? Healer, är du redo? Ja, jag hörde inget. Jag lägger wall först här. Var inte rädda för att använda defensiv som ni vet att ni blir träffade av skit. Ja. Nej, skoja. Jag har inte Divine Toll nu, så... Warstone. Drink it. Jävlar, nice, bra det. Jobbat. Bra jobbat, mycket bra. Jag springer in i din... Nej, okej, den försvann. Här brukar det gå bra att stå. Väl. Går bra att stå på mig, helt fritt. Fortfarande jättebra att stå på tank. Helt fritt på tank. Ja, det här var en riktigt jävla nice positionering alltså. Oh, det där var dock mindre skönt. Ja, det var mindre skönt. Men... vi är nästan hemma nu. Ads, hjälp till att intrappta. Bra jobbat. Fint bra. Ställer oss. Tank position är perfekt nu. Ni kan stoppa mig. Ja, men det är bra. Vi vägde upp... den här runnen i alla fall. Ja, definitivt. Nu får jag dägen, brist dägen här bara för den. Whoops. Kunde ha gått. Nu är vi uppe på en värdig nivå igen. Ja. SD 20.